Kvällens V86a inleds med seger för Emma Hägenäs. Andra raka sprintersegern på Jägersro. Ola Samuelsson tränar ikväll, är det Peter Ingves som sitter i sulken. Grattis! Tusen tack! Och vad bra det blev. Ja, det blev helt perfekt. Att det kan inte bli bättre. Och hon visade ju redan förra gången att hon kan speeda och det visar hon idag igen. Mm, så du var aldrig någonsin sugen på att köra ledningen där? Nej, inte som det kändes när jag fick rygg på Konrad, utan när han kom först så tycker jag att... Ja, jag kände inte hästen så väl, men jag förstod att jag kan åtminstone få en framskjuten placering. Och du smet ut så fort du kunde där i sista kurvan? Ja, när Luckan kom så var det bara att styra ut och det var faktiskt enkelt att hästen var riktigt bra författning. Vad säger du annars om Emma? Emma var en jättetrevlig häst och jag pratade med Stefan Persson som körde om gången innan. Han sa att du kommer att älska hästen och det gör man garanterat efter det här loppet. Förstår det. Stort grattis. Tack. Peter Ingves, segerkusk. Ola Samuelsson tränar vinnaren som heter Emma Hägenäs.